gå, Lukas? Ja, det tycker jag. Då, sista dagen kan man dra lite extra. Så det gick bra, det gjorde det. Vad tror du om det här avslutande hitet då? Jag tror, är man bra med i starten så är man bra med. Jag tror inte det går att köra om så lätt. Det såg inte så ut att vara så knixigt igår när man gick. Så det är ett hopp precis efter starten, tror jag, om starten är där den ska. Där vi trodde det skulle vara. Sen så är det bara helt platt. Man åker över asfalt lite då och då. En asfaltskurva. Sen så är det bara grus och stenhårt i stort sett. Så jag tror det går inte att göra så mycket. Hur summerar du veckan som har varit då? Ditt andra sixers? Ja, helt klart tuffare än Chile var det. Tuffare transporter. Sen så att det regnade gjorde inte det lättare direkt. Men nej, det var tufft. Men vi har kört bra, hela laget har kört bra. Det var synd med David igår bara. Att han gjorde illa sig. Igår var du fjärde bästa svensk, tror jag. Ja. Så du visade att du nosar på en plats i något av landslagen. Ja, det gick nog så fortare ändå, tror jag. Men det är... Det är fan att Marcus alltid ska... Hur har veckan gått för Team Wests första lag? Jo, men det har nog gått ganska bra, tror jag. Jag har väl haft... Ja, för mig har det gått väldigt upp och ner, tycker jag. Så att några riktigt bra prov och sen har det väl... Vart lite väl mycket vurper och grejer, men ja. Jo, men jag tycker det rullar på hyfsat. Stundtals när det har varit nya test så har det varit lite fördel att starta lite längre bak i klubblagskassan, eller? Ja, precis, för då har det fått... Då har det redan kommit de här bättre linjerna, det har börjat bli lite spår. Inte blivit riktigt så sönderkört heller, så det är ganska lagom. Ni är uppe på en nionde plats nu, eller? Ja. Har ni chans att ta någon placering idag, eller? Jag vet inte, vi har 3 minuter upp. Till åttonde plats, så jag tror det är svårt. Då måste det nästan hända någonting. Men en nionde plats är bra, för det är ganska många gäng med. Ja, det var 124 lag med från början, så det... Ja, jag är nöjd. Har servicepersonalen koll på läget här vid Statt, eller? Jajamensan, det är riktigt gött nu sista dagen här och vi hjälper att ladda igång förarna. De kommer väldigt glest idag, men då hinner vi gå emellan och packa lite. Vi har hela trailern som ska in då. Sista föran kommer här vid 16.20. Så vi har, ja, vi har en hel dag på startuppen. Men som sagt, vi går fram och tillbaka för att få in alla grejer i trailern. Nu är klockan strax efter 9. Hur går det till? De plockar ut sina hojar här och sen så åker de gemensamt upp till starten, eller? Ja, de som går på samma minut åker gemensamt då. Så de har olika starttider härifrån. Sen kör de sitt prov där uppe. Sen går de tillbaka. Och ställer in cykeln i ett mål där borta, så ställer de in cykeln på Park Farmé igen då. Och så får de en hemtid sen och då får vi matta och cykel och kan stoppa in i trailern då. Så det kommer att gå med lite segt löpande bandprincip idag då, kan man säga. Dags för cross-seat, Emily. Ja. Är du nervös? Nej. Ska vara väl kul. Är det med fingret, Emilio? Jo, men det funkar. Hoppas inte det börjar dunka alls för mycket.
Det gjorde ont eller? Ja, det gjorde ganska ont. Lycka till! Men, nu är det bättre. Och kanske framförallt såg äckligt ut. Ja, det var nog det värsta tror jag, att se det. Vad var det som hände då? Nej, jag skulle torka bromsskivan fram. Och sen så följde fingret med i skivan och bromsbeläggen så det liksom skavs av. Hur summerar du veckan annars, körningen? Nej men, det har gått bra. Jag är nöjd. Bra placeringar på vissa prov och ja, så det är skönt. Alin och Norbin, yes. Vi har ett crossheat kvar men vi kan summera veckan ganska bra ändå. Vad säger ni om era insatser? Ja, det har gått bra nästan hela veckan. Första dagen började lite struligt och jag fick en prick precis innan vi skulle gå in och serva, alltså i pre-finishen. Men annars har det gått bra hela veckan. Lite småvurper men inga stora grejer, så att jag är väldigt nöjd med min vecka. Ja, det har rullat på. Väldigt nöjd för att vara mitt första sikte, så absolut inga större misstag direkt. Lite småvurper. Här har vi ju de som har gjort det viktigaste jobbet den här veckan, eller? Eller i två veckor har ni varit nere nästan? Två veckor har vi varit nere. Kockarna? Jajamän! Hur har det varit? Det har varit väldigt trevligt, tycker jag. Vi har haft lite lyx eftersom vi har haft förarna till att äta frukost på hotellet. Så det har vi ju sluppit. Så det har varit väldigt hanterbart. Men sen har ni lagat till ganska många. Det har vi gjort. Vi har lagat för dubbelt så många som vi gjorde i Chile. Vilket ju bitvis har varit lite utmanande. Men då är det skönt att man har med en kollega som kan styra upp det här, va? Utan Hasse hade aldrig gått ägande. Vad har förarna bjudit på under veckan då? Oj! Några exempel? Några exempel är biff med lök, råstekt potatis. Vi har en kycklinggryta à la africana. Vi har thai-bok har vi gjort, ja. Och lite kyckling. Picata har vi gjort, ja, precis. Så det har haft riktigt gärna. Det har ju kört motorcykel här på arenan, liksom, roadmaskiner. Ja. Ni har fått lyssna på dem dagarna ända, eller? Ja, de har ju tydligen en start- och målraka på den här banan. Och vårat tält har ju varit precis i slutet på målrakan då. Så att vi är lite trötta på roadracing, ljud och motorcyklar. Vi kommer eventuellt ha en liten eftersits hemma. Första dagen var det underbart med roadracingen. Fy fan, det var himlen. Andra dagen, okej. Okay. Tredje dagen, fy fan. Och sen har vi bara spytt på det. Alltså, nu kommer vi aldrig titta på roadracing med tv. Jag kan stänga volymen. Ni kommer inte åka på någon roadracing-tävling nästa helg? Nej, det kommer vi inte göra. Däremot har vi sagt att vi kanske tar en herrkväll där. Med en platta öl. MotoGP på tv, men en väldigt förstärkt och stor mute-knapp. Det kan vara aktuellt då, så är det. Om vi ska vara lite allvarliga också, ni åker ner hit liksom ideellt för att hjälpa till kring det svenska landslaget. Så är det, så är det. Så, just i år är det lite speciellt också när man har bytt jobb, så det är inte ens semester utan det är tjänstledigt för att åka hit. Men är det värt, eller? Ja, jag tycker det här är superkul på alla sätt och vis. Så att, kom gärna tillbaka. Så är det. Och får ni uppskattning från förarna och servicepersonalen? Det får vi absolut. De är jättetacksamma och jag får väl säga att de är inte svårflörtade. Det är ganska lätt att tillfredsställa dem. Så är det. Det är ingen raketforskning i matlagningen. Hansson stod sist idag. Ja. 4 eller 20 över 4 eller vad var det? Ja, 4 tror jag. Får hämta hojen 20 över 3 och sen greja lite. Så jag tänkte sätta på en hojshot-knapp och kanske komma med lite i starten. Det är tuff tid. Ja, det är det. Det är många snabba, men det är bara att försöka göra så gott det går. Starten kommer bli väldigt viktig. Sen så är det inte mycket tid att vinna på det hitet, men ändå är det kul att vara med där uppe. Man vill ju ändå vara med. Hur summerar du veckan? Innan så pratade du om liksom att du ville vara topp 30. Nu är du kanske 20 placeringar längre bak. Liksom. Det har inte... Nej, det var det inte. Det var egentligen dag 1 och 5 som har gått dåligt. 2, 3, 4 är jag ganska nöjd med faktiskt. Då har jag haft runt topp 30 placeringar på vissa prov. Så det är jag jättenöjd med. Men sen så behöver man ju vara där hela tiden om man ska vara där. Men ja, överlag så blev det ju som det blev med allt. Jag blev inkastad rätt så sent på en annan hoj. Så att, ja, jag vet inte om jag kan begära så mycket mer. Men ja. Får ta det nästa år.
Men ni är åtta nu och det finns en möjlighet att ni kan köra till er en sjunde plats. Ja, alltså vi kommer ju givetvis kämpa för det. Det är inte över än och vi måste ju nästan slå tyskarna med 15 sekunder eller någonting per hit. Så att det, och de har ju en stark crossåkare där som kommer vara jäkligt snabb tror jag. Men ja, vi får göra så gott vi kan bara och försöka få i mål alla så får vi se hur långt det räcker. Då går vi upp och kikar på hur det går. Det tycker jag. Som var jävligt bra för alla försökte åka tight men det var så jävla halt så där det fanns alla kändes som det var mycket bättre att bara landa där. Jag var ju typ sist i väg tror jag. Men sen tog jag rätt många i startböjen och sen tog jag några till efter. Och sen körde du ifrån dem? Ja, men det gick bra. Det var någon där belgare eller vad det var. Han stoppade upp mig som fan. Han försökte bromsa in i böjerna så jag skulle typ lägga mig och så. Men sen kom jag om han och då fick jag en liten lucka på dem bakom. Vi har ju sett hur det ser ut, det är ju ingen crossbana liksom. Är det en fördel för enduroförarna eller? Ja, vi är ju så blandad skara. Vi är ju Hansson och Ljungström och Norbin är ju crossåkare. Så det är nog både för- och nackdelar med det liksom. Men Albin åker ju fort när det är sånt här och jag tror nog jag gillar det här mer också liksom. Soon to be champion! Oh yeah. Good week? Real good. What's the feeling? Now? Relief. It's over. Didn't kill ourselves. It was sketchy. Party tonight? Oh yeah. We're partying. Party we started? Already started. But we did it, and I'm happy. So, proud of your team. Very proud. We rode good and smart, and we did it. I missed out on the first one, but I was in on this one. I'm happy. Congrats. Thank you. Vi krossade Darwin. Ja, jag tog med runt i alla fall. Extrem armpump var det. Och det var ju väldigt tajt och svår bana och överhuvudtaget försöker köra om på. Gick väl, men jag vill inte riskera någonting utan jag försökte hålla min position bara. Hur summerar du veckan då? Jag får summera det bra. Jag har fått många hojtimmar och
får vara nöjd med min prestation också. Som sagt, efter den här hösten som har varit. Så jag kunde avsluta på ett bra sätt igår där. Så jag får vara nöjd. Tältet på väg ner. Ja. Lastbilen ska hem. Vad sa du? Och lastbilen ska hem. Ja, vi åker imorgon. 3 på morgonen åker vi iväg. Hur summerar du årets Six Days? Roligt att tjejerna kom så bra. Vi hade nog hoppats någon placering bättre på både juniortrofen och trofen. Sen när någon bryter då är de har ju rökt va, så det är inte mycket. Men framförallt juniortrofen började ju rätt bra. Och det hade varit roligt om alla kunde ha fått fullfölja. Tävlingen ur ett serviceperspektiv. Ni har fått stå här inne hela tiden, ja. Hela veckan. Det här är jättebra. Det enda som har ett problem här det är liksom hur de har administrerat och gett ordet. Proven har varit fina att prata med för att de har tyckt jättebra. Lite mycket asfalt. Och så hur gör man de här misstagen? Det är då när vintage kommer ifrån och vi fick lägga till tid 3 gånger samma dag. Så gör man samma misstag dagen efter. Så att de hade jättefina förutsättningar för att göra ett kalasistiskt. Men tyvärr va, så man har inte klarat av planering och uppkomna situationer. Vad är ett sixties i Sverige? Det är många som pratar om det och det har ryktats att det är på gång till Skövde och sådär. Tror du att det skulle vara möjligt? Ja, alltså de har en stark organisation. Det finns många klubbar. De har ju pratat om det. Men det är mycket som ska gå i lås innan man kan göra det. Och det vore fint. För det är också ett problem här att man har engagerat de här som driver anläggning. Det är inte funktionärer i huvuden från motorcykelklubbar och sånt. Så nästa år i Italien kommer vara ett helt annat sikt. Skulle du kunna tänka dig engagera dig i och arrangemanget av ett Six Days i Sverige? Nej, det skulle jag inte. Alltså jag vet hur stort jobb det är och jag bor uppe i Stockholm. Jag skulle säkert kunna med hjälpa till i själva genomförandet. Det till jag själv, men inte ta det ansvaret. Då. Jag har hållit på över 40 år med det här. Va, så att nej, det... Nej, lura mig inte. Nej, det blir inget.